Mona Sahlin blir omsprungen av både Margot Wallström och Thomas Bodström när de socialdemokratiska väljarna får välja sin statsministerfavorit. Allra först Margot Wallström, sen Thomas Bodström och Först på tredje plats kommer Mona Salin när socialdemokratiska väljare får peka ut sin favorit till statsministerposten om partiet skulle vinna valet nästa år. Det visar en undersökning som Demoskop gjort för Expressen med omkring tusen personer. Bland S-väljarna väljer 32 Wallström som regeringschef medan 26 vill ha Boström och 21 Mona Sahlin. Ser man till hela befolkningen så tycker de ungefär likadant med tillägget att stödet för Margot Wallström uppgår till 45 jämfört med de 12 som ser Mona Sahlin som en potentiell statsminister.